Det är så jävla ja, vackert som man kan ta. Åker sen ett rulla senaste. Vad ska vi på nu då? Hur är... Vad fan ligger den då? Ja. Östra såklart. Har vi någon mer enhet som anslut på senaste? Kom. Ja, Forsbergs enhet som anslut. Det är klart det är den. Håll i dig, Bucka. Ja, jag håller i mig. Nej, men så det är ju det. Självklarhet är satta i system. Bara alltid, alla gör rätt hela jävla tiden. För att det sitter i ryggmärgen. Ett SS-enhet åker på butiken uppe i Norrkom. Vi tar insats 2. Ja, insats 2. Förstår du menar? Det ska ju vara en självklarhet där, men det är inte alla som känner så. Nej, jag vet, det finns till och med idioter. Vet du vad det värsta är, va? Jag är till och med idioter som kör runt ut, som kör ut med sin bil och som har inte radarn igång. Så att så fort man ska jaga någonting så kan man inte få en enda regplåt. Det är så jävla korkat att man blir helt mörkrädd, va? Ja, folk är dumma som inte har igång radarn. Ja. Jag förstår inte hur fan man kan vara så jävla dum i huvudet. Ska alltid vara på olycka. Ja, visst. Går inte annars. Har du bindelseprov? Ja, det är en femma är det, Jones. Ja, det funkar. Det är samband. Det funkar såklart här med Ekom. Jävla trött idag, eller? Va? Ja, men vad fan. Är det någon jävel som har varit med om någon gång att det i radion inte funkar, kom? Det har varit med om att folk har satt sig i fel insats. Ja, slut, kom. Ja, det blir rätt den här gången. Ja, han är helt jävla dum. Nu lackar han på dig. Fate Dad, 14 månader. Tack så jättemycket, min vän. Ja, de är ju lite buffade bilarna liksom. Ja, då... Ja. Är det han Jens eller vad han heter? Det är prov, säger han ju. Vi får se om han... Det är inte så att man säger, ja, Jones är inne i insats 2. Ja, precis. Han skyllde ju bort sig därifrån för han blev arg. Ja. Det borde du påpeka, var på en lite. Eller är du en sån som vill vara kompis med folk? Ja, det är klart. God stämning i AO. Nej, god mat i AO. Ingen fan bryr sig om stämning. Jag tänkte en god hamburgare med bra stämning. Ja, eller så tänkte en god jävla hamburgare och alla håller käften. Vad hade du valt? Gott sällskap. Ja, det är helt jävla knäpptyst och ingen säger någonting dumt. För det som sägs är ofta så jävla irrelevant. Här står de jävlarna. Fan, träffade inte vi den? Ja, den här lilla jävla skitbilen. Ja, den här jäveln. Ja, bra. Nu ska vi se här. Vindrut rapport. Vi ser en Cheburek-bil här. Jag ser en... Två personer i hallå, där. Butiken här just nu. Kom. Hej, hej! Ja, det är vem har vi här? Hassan. Gisslan, ja, Hassan. Biträdare ja. Här inne. Ja, du kan ta av dig hjälmen. Okej då. Bra. Nej, vi ansluter till vad precis. Håller du på med här? Snattar bara lite. Snattar lite. Jag vill att du gör följande nu, va? Du och din, hur många är ni där inne? Vi är 3 totalt med kassörskan. Kassörskan, jag vill att ni två, ni kommer ut lugnt och stilla med händerna över huvudet, va? Två personer där inne och så kassörskan och så 3. Ja, för att vi rensar ur den här jävla butiken, den har stängt för dagen. Vi har fått larm om att ni håller på att råna den här butiken, va? Jag har bara snattat, jag tog cigaretter från honom faktiskt. Ja, då kommer vi göra så här. Då kan ni få krypa ut till lugnt och stilla. Och så löser vi det. Jag vet inte att ni gör någonting hastigt här nu. Ja, men... Ah! Ja, vad säger eller? Lyssna på vad jag säger. Kom ut en i taget. Lugnt och stilla, va? Och lägg ner era vapen. Jag har inga vapen. Ja, okej, okay. Vad har ni på er då? Skabbeladdat med jävla nöthuvud. Men fan, eller hur? Va? Jätteonödigt ju. Ja. Vad har ni på er för något då? Du riktade någonting ut för med handen här, såg jag. Ja, det var den här. Nej, det var det fan inte. Nej, okej. Okay. Jag vill säga va? Jag har inga vapen som skjuter, det kan vi lovas. Om inte jag tar och snattar en banan.
Ja, då kommer jag in här nu, så kommer jag belägga mig anfängsel. Ja. Gud, nej. Vi gör oss redo för att komma in här. Jag stoppar den här, jag har ögat på den. Såhär va, det är bara att ge upp va. Ni kommer ut en i taget, händerna över huvudet och sen så kommer allt där skötas snyggt och fint utan att någon blir skadad. Han kommer. Du stannar stilla hörru. Sådär ja. Helvete. Vad är det här för jävla, ta hand om den här killen alltså. Fan, den andra, han bara drar. Han skete sin polare precis. Ja, just det. Och ratta av oss. Tror du? Batongen! Hörru du! Eller du, fetto! Stora man med batongen! Ja, det gjorde jag. Alltså, du fan ta den här jävla bilen alltså. Ställ dig mot bil! Ställ dig här! Bara tackla, du kan tackla! Ja, nej! Jag ramlade. Jag fick han. Ja, väl ta han då. Kör! Kör! Helvete. Ja, vad fan är du? Jag passar. Ja, vad bra. Ja, vi får se den här kutan. Vad sa du? Jag hör inte vad du säger med de här jävla... Hade de några tillfickan eller vad? Ja, jag tyckte jag såg någon som riktade någonting. Jag vet inte vad det var. Men hans... Ursäkta, de säger att de inte är beväpnade. Ja, då är ni med här allihopa. Ja, Jens, han är din bil va, Walker? Jones, ja. Ja, det är så han heter. Jag tror han heter Jens. Det går inte fort den här, men ska vi lägga oss framför han eller? Lägg han framför och försök få honom att stanna. Vi börjar få till en box på det här va? Då får du vara med bakom här. Ja precis, och han är lilla skinkbiten i mitten här. Krockade. Ja. Nu backar va, nu backar va. Ställ dig där då, ställ dig bakom. Du måste vara snabbare alltså. Ja. Det där var skitdåligt. Ja. Kan jag lita med stammen? Eller svingarna där? Ja, jag vet inte. Ja. Du får tala lite högre. Hör knappt vad du säger alltså. Är det bättre nu? Ja. Oj då. Jag kommer pitta den här bilen. Ja, han försöker göra någon jävla pitmanöver på sig här, tror jag. Han kör in i vår bakvagn här. Så var försiktig. Ja, alltså det här vi, tycker jag vi är lite aggressiva här va. Vi tar ett läge där de fuckar upp, försöker trycka in dem så att de inte kommer någon vart. Det löser vi, vet du. Mm, just det. Jag säger, lägger framför med lite marginal, inte för aggressivt, och se vad de gör, Jonneko. Vad är det uppfattat? Hittat läge. Ja,
Vi är ju riktigt... Får köra på en vänster sida, Tessa. Ja, gör det. Vad heter du? Tessa Storm. Therese. Nej, Tessa. T-E-S-S-A. Jaha. Ja, som en tenta fast med S då. Då har vi ett guldläge. Ja. Åh jävlar, akta räcket. Mycket snurra, jag bara tittar på den lite. Ja, man blir lite i den. Han kommer ju. Ja, blockera nu. Åh jävlar. På ett läge så försöker vi boxa oss så still. Off-road, den lilla jäveln. Men kolla! Pommerk! Tack som fan och välkommen som sub. Ja, planen är att se vad de gör för misstag. Ja, det är det. Jag kan inte svara på det. Ja, han körde över en motorcyklist där precis. Stäng av det där. Nej. Åh jävlar. Jävlar vad jag har ont i huvudet där. Ja. Smått. Kör smått. Ja, det verkar inte ha någon direkt... slutplanen och sådär gången. Är Ben Ring på radion eller? Vem fan är det där som pratar? Jones. Ja, det är Jones som gör. Ja, förlåt. Jens, vet du. Ja. Okej. Ja, nej, vi följer efter. Vi fortsätter den här takten, se vad de får för sig här. Akta grindar och skit. Kör runt. Fan, visste du inte det stället? Nej, bra. Kom ihåg det istället. Jajamän. Ja. Ja, fan, larvfot! Giftar in. Tack så jättemycket, alltså. Thank you very, very much. Det var det kinesiska monumentet en gång. Ja, vi ser er på Polman. Tack som fan, Larfot. Nej, men jag skaffar Star Citizen. Jag tänkte att Filip, som också spelar på servern här, han övertalade mig. Tänkte jag ska... Kan fan prova det, alltså. Det verkar vara jävligt fett, alltså. Kör inte efter bara. Kör, försök ta tvärgatorna. Kör ner här. Kör det. Okej, gör så här. Nu kollar du vart de åker. Nej, åk andra vägen. Så vänd om här. Okej, kör rakt fram och höger. Rakt fram höger. Gasa på. Rakt fram nu. Rakt fram. Ja. Ja. Nu lyssnar på vad jag säger bara. Rakt fram. Höger här.
så är det en skur till. Fort som fan. Nej, men det går snabbt alltså. Höger, kör rakt fram. Fort som fan. Ska vi se vad de gör här. Okej, rakt fram, rakt fram, rakt fram. Rakt fram här. Rakt fram. Rakt fram. Okej, stanna här. Vänta. Backa, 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 backa. Tillbaka. Nej, du skulle ha blockat där. Så snabbt kan jag inte svänga. Ja, men du måste vara med. Du måste placera bilen så att du har alla alternativ. Det är det som är grejen. Alltså grejen är den att det är det som är grejen. Ja, höger här. Ja, kör på. Nej, jag vet det. Jag har förstått det. Men det är fan... Det finns det något spel som inte är klart? Kolla typ Escape from Tarkov. Kolla PUBG liksom. Allt är bara så här early access. Early access alpha. Och så kostar det så här flera tusen liksom. Nej, jag spelar eller jo, jag kör PUBG ibland faktiskt. Tycker det är ganska kul. Det är GTA som jag streamar på Twitch liksom. Får eran bil bra eller? Ja, jag har lite svårt att det. Ja, tveksamt. Går det dessa? Ja, det rullar. Oj då. Blockera. Ja, ja. Stå still, stå still. Tryck in. Ja. Ja. Det där hade vi kunnat göra ganska mycket bättre faktiskt. Den där boxningen var som att komma med köttbullar och makaroner till Sveriges mästerkock. Alltså jag vill se riktigt bra polisarbete nu. Är det så, Larfo? Bra, men då har jag, om jag skulle streama det, då har jag en tittare i alla fall. Ja, alltså, jag har ju lagt 30 000 kronor på Flight Simulator i mina dagar, så att... Var du inte det? Ja, gör det. Vi kör efter. Kör efter. Om man kör på motorvägen så kör inte efter. Ja, det får du lösa på något sätt. Du får ju ratta här nu. Ja. Vi har tappat visuell för att han är någonstans på någon mellanplaner. Det är taget. Vi kommer nu på motorvägen alldeles där kom. Är den öppna mer tror du? Nej, han körde. Vi har visuellt. De åker just nu ner på centrala motorvägen och så går i riktning kom. Kör ner då. Ja, ni tar upp... jakten där, vi är ju helt förlorade i den här jävla byggarbetsplatsen. Jag bara säger till när ni är med i matchen igen från uppdatering. Ja, vi ser inte ens er på Polman. Så att du får gärna säga vart fan jag är någonstans. Ödegående gamla sjukhuset svänger i en gränd där ner mot det. Kör vänster. Gamla Elvira en gång. Svänger ner mot Agnetas. Östergående. Åker just nu södergående ner mot baksidan polisstationen. Kör de tunnlarna, Floris? Inte en gång. Svänger upp västergående vid polisstationen. Stopp här, stopp här, stopp här, stopp. Åker mot torget. Svänger tillbaka. I gränderna stopp, mellan här, torget in i gränderna. Blockera här nu, blockera här nu. Var beredd, stanna. Fan, han kör ner där. Ja. Locka. Ja, där var han ju. Ja, vad fan. Det var helt fan i värld. Ja. Här blir de lite slirig när man bromsar. Slirig när man bromsar? Vet du vad man gör då? Nej. Då får man anpassa körningen därefter, va? Ja. Hur smart det.
Ja, jo, det är även kliniskt bevisat att jag är det också. Han kör bara runt. Okej, kör rakt fram, rakt fram. Blockera här nu. Okej, han kommer andra vägen. Kör inte in här. Kör vänster där framme. Okej, det blev andra hållet. Fan också. Nu följer jag hållningen igen. Han kör in där. Okej, stopp. Kör tillbaka. Okej, han kör ut där. Kör rakt fram här, rakt fram. Vänta här, där igen. Ja, nej. Vad sa du? Deras bilar ryker. Ja, men vad fan. Den rullar. Ja. Kör om oss. Vänster sida. Taget. Bilen ryker, kom. Kör runt här nu då. Kör rakt fram, vänster här. Snabbt ska det gå. Snabbt. Nej. Vi behöver jobba på din effektivitet, tror jag. Absolut. Ja. För det där var inte så jävla effektivt. Kör tillbaks. Rakt fram. Rakt. Alltså, seriöst. Det här går på sista refrängen. Ja. Det där var... Hörde du om de blev sura? Ja, jag hörde det. Ja. Jag var nog inte beredd att det kom. Nej, jag var faktiskt inte beredd på att han skulle komma där heller. Nej, faktiskt inte. Nej. Så snabbt som han kommer. Ja. De kör ju gränder hela tiden, va? Så att målet ska ju vara såklart att vi... Ja, när de kör in i en gränd, då ska vi vara på andra sidan. Håll i den här. Ja, visst. Jag blir... Wow! Fy fan. Ja, men det är uppfattat, Björka. Ja. Någon ner i klakorna nu, kom. Ja. Kör efter. Tappa inte spåret här nere. Det är fullt möjligt att de har någon... Jävlar. Det är fullt möjligt att de har någon... Jag vet inte, jag ska ropa ut. Det är fullt möjligt att de har något annat fordon som väntar på dem här nere eller så. Så var beredda. Du ska liksom vara limmad på det. Precis som smaksättningsskeden är limmad i såsen, så ska den sitta fast här. Vad var det för bil du jagade där, kom? Ubers bil, Mersa S500, kom. Position, fortsätt uppdatera. Passerar just nu strippen, södergående riktning. Vi... Den här kanalen är upptagen, kom. Insats 3. Svårt på de här vägen. No. Kör om här, kör om. Passa på, tryck på. Vi kör om här.
Gör om dem också. Jag fortsätter spåret här. Kör om nu och sen lägger du framför här förbi station. Ja. Det var ett jättebra läge men vi missade det. Jag hade kunnat stanna dem där. Förstår du? Ja. Fan, det är lätt att köra här. Jo, det är det. Man... Håll dig på spåret där nu, Tessa. Ja, det gjorde inte dem. Helvete. Ja, det är så synd om henne. Försöker göra lite nya försök här då att ligga steget före och gör så här. Vi tar och limmar fast oss i röven på dem och sen så kör ni före och ser om ni blockerar eventuella gränder där vi misstänker att de kör. Ja, men det är taget. Ja, bra. Bra, så att vi limmar på dem i arslet här nu så får ni ta tvärgator. Det är så bra ni kan då. Jajamän. Jaja, de vill ta en simtur. Blockera andra sidan. Kör rakt här. Tryck på. De är blockerade. Ska vi? Ja, kör här. Kommer du så här då? Ja, men jag vet inte. Ja, men vad fan, lös det bara. Ingrip. Ja, vad fan. Du får springa. En springer andra sidan. Kör då. Jones, han springer efter er. Jag ringer upp dig. Kör. Vänster. Klädbutiken nu. Jag är redo nu, jävla ska de få äta bara. Hoppa tillbaka över. Batong, alltså. Han hoppade tillbaka över. Är det bara en eller har sikt på den andra? Vi har bara visat på en. Ja. Aj! Jag har flög ut där, Björk. Jag var snyggt. Fan! Helvete! Ja. Du står ju still. Jag står still. Ja, då kör man väl för fan inte iväg igen. Han är snabb den jävla lusen. Ja, vad fan. Vi tar väl... Han ringer, Björk. Ja, vem fan då? Poli eller? Det är ingen annan här på andra sidan heller. Här borde det vara. Är han igenom? Han kommer. Ja, han är här någonstans. Han har inte kommit ner här vid oss. Kolla buskar. Han kan lura till av er där uppe alltså. Jag tror han är på balkongen där, rakt fram uppe. Balkongen rakt fram där uppe. Han tacklar mig. Han springer upp. Ja, men kör. För fan, Jones, du får springa lite nu alltså. Ja, jag springer, Bjunka. Kom igen. Jag har tappat den här nu. Andra sidan, springer samma väg tillbaka. Visst väl. Stå still. Kör efter han istället. Okay. Kör efter han. Okay. Jag kommer inte jag kunna köra. Det
jagar den här. Vattenstan. Han hoppar i vattnet nästan. Sådär, min jävel alltså. Nu ligger du still där alltså. Kommer belägga det här med handfängsel. Nej. Spring! Inte från mig. Jag ser det. Han är vid... Okej, du avvisar. Han är vid bilarna. Flankar här, Bjuka. Ja, gör det. Han är bakgårdarna här. Riktning rakt över sjön, va? Springer här. Ja, fan vad blött. Hoppa över. Nej, vänster. Du kan hoppa över det. Aj, alltså. Nu stannar du, fan. Dessa åker över till andra sidan. Ja, vad fan. Springa den jävla leran går ju inte. Tackla mig! Jag ligger. Ja, just det. Nu är det fan färdigt alltså. Ligger. Bra. Han fängslar jävla aset. Jag håller han, Jocka. Ja, gör det. Det ska vara så jävla svårt alltså. Det är så svårt att köra som en normal människa. Ja, du kanske skulle fundera... Det första klockar in i oss. Du kanske skulle fundera lite på innan man rånar en butik att det kan ha konsekvenser. Ja. Fan. För att han ska se ut med en pistol. Sen har ni kört. Om vi tar när han är bilen eller? Amen. Alltså som sagt, konsekvenser är det ju. Åh, herre jävlar alltså. Ja, han spannade upp i Bjuckas fitta, gjorde han. Åh, ovanligt att folk vet vem man är alltså. Det är alltså, svårt att veta vem du är när du tar runt. Vad blir det här borta, Bjucka? Åh, fy fan. Hörru. Va? Ska han åt andra håll? Ska du? Fan. Okej, kom här. Följ efter vänster till höger.